Jag skulle ta med en gitarr. I would die of hunger. Men jag skulle spela gitarr until then. Okej, ett piano. För att då hade jag kunnat göra en vardag som är lite bättre. Jag skulle ta med min syster så den slapp vara öde. Fast hon är inget föremål, men... Alltså, tyvärr, jag måste säga min telefon. Och om det är bara jag, det är för att jag måste ha kontakt med min familj. Det går inte annars. Min telefon. Så jag kunde ringa någon som kunde komma och hämta mig. Choklad. Because it's the only thing that makes you happy. En båt med bensin. En båt. För jag kan inte köra båten. En överlevnadsbok, kanske. Min kniv. För man kan göra allt med en kniv om man är strandsatt på en ö eller i skogen. En kniv? Kunna smöra mackan. Why do cheetahs run so fast? Because they're in a hurry. Sunny. Doubtna skrubba. Nej, vad hemskt. Vad är det som går och kommer aldrig fram? Alltså, fy fan. Jag kan inga skämt. Alltså det finns inte. Två tomater gick över gatan, så kom en bil och körde över den ena. Och så sa den ena till den andra då, som inte var påkörd. Kom nu ketchup så går vi vidare. Det tycker jag är roligt. Det var två fiskar som flög. Då sa den ena: vi kan ju inte flyga för vi fiskar. Men då sa den andra: jo, min morfar har en brödrost.